Hockeysäsongen är igång och redan under nästa vecka spelar Malmö Redhawks sina första träningsmatcher inför återkomsten i SHL. På tisdag får Björn Svensson dra på sig försäsongströjan på allvar när det är dags för Malmöderby och match mot IK Panthers. Två dagar senare kommer regerande mästaren Växjö Lakers på besök. Ta dig till Malmö i stadion, se två högintressanta matcher och kolla in väl nyförvärven som det spelare som är kvar sedan den härliga skärtorstagen i Leksand. Ett perfekt avstamp inför SHL-comebacken. Vi ses på e stadion.